Idag har vi åkt ut med våra båtar som vi har till fiskelägret som vi på Ung Fritid håller i. Dagläger för dem i mellanstadiet. Man får välja lite om man vill kasta eller meta, fast det är mest inriktning på att kasta. Vi tar upp fisken och sen så ser vi till att den kommer så snabbt som möjligt tillbaka och på ett oskadligt sätt. Sen så är det väldigt bra att lära barn att vara ute i naturen rent generellt. Visa att man tar upp skräpet efter sig och visa att man tar hand om naturen som vi har. Man lär sig mycket och det är väldigt roligt när man kommer hit.